42,26 beräkna, ska vi titta på A, beräkna volymen av en klot med radien 5 decimeter. Så radien är 5,0 decimeter. Volymen för en klot är 4 multiplicerat med radien upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Så har vi 4 multiplicerat med 5,0 upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Och det ska vara kubikdecimeter. Då har vi 4 multiplicerat med 125. 5 gånger 5 gånger 5, 125. Pi dividerat med 3 decimeter. Då har vi 125. 125 gånger 4, det är 500. Varför tänkte jag använda 500 pi dividerat med 3 kubik decimeter. Ska vi titta på B. Beräkna volymen av en klot med radien 10. Det är dubbelt så stor. Så radien nu är 10 decimeter. Så har vi V är lika med 4 multiplicerat 10 upphöjt till 3. Pi dividerat med 3. Så har vi 4 multiplicerat med 1000. Pi dividerat med 3. Så får vi 4000. Pi kubikdecimeter. Och i sinne då, i vet påstår att om radien i ett klot fördubblas så blir volymen 8 gånger så stor. Visa att det är sant. Vi kan visa med vad vi fick i A och B då och C. Så har vi 4000. Men varför är det 8 där nu? Det ska vara här 3. Jag fattar inte. Det är 3 ska det vara. Varför har jag 8 där också? Det ska vara här 3. Förlåt för det. 4000 pi. Dividerar med 3. Och sen dividerar vi med 8000. Nej. 500. Varför 8000? Förlåt för det igen. Så har vi 4000 pi. Dividerar med 3. Multiplicerar med 3 dividerat med 5 eller genom. Den här är 1. Den här är 1 också. Så 4000 dividerat med 40 dividerat med 5 är det 8 gånger. Och nu ska vi bevisa med allmänna då. Då har vi radien är lika med A till exempel. Så har vi volym är lika med 4 multiplicerat med A upphöjt till 3. Multiplicerat med pi dividerat med 3. Radien dubbelt så mycket. Så har vi V är lika med 4 multiplicerat med 2a upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Så har vi 4 multiplicerat med 8a upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Här är det längdenhet. Här är det längdenhet. Här är det volymenheter. Volymenheter. Okej. Okay. Nu ska vi titta. Den stora först. För 4 multiplicerat med 8a upphöjt till 3 multiplicerat med pi dividerat med 3. Och sen multiplicerar vi direkt med den liten men motsatta då. Så har vi 3 där som vi har gjort här. Multiplicerat är dividerat med 4a upphöjt till 3 multiplicerat med pi. Så pi blir 1, 3 blir 1, 4 blir 1. A upphöjt till 3 blir 1. Det är bara 8 kvar. Då har vi bevisat att det är 8 gånger så. Volymen är 8 gånger så mycket som den mindre då. Om radien är dubbelt så stor.